Ja, det blir lite norskt även den här månaden. Men jag har ju också lovat att berätta om den här boken, När Zlatan mötte Malmö, som jag gjorde för några år sedan. En hel bok för 90 minuters fotboll alltså. Det är ju en bok som jag bestämde mig för att göra när Zlatan kom hit med sitt Paris Saint-Germain och skulle spela Champions League mot Malmö FF i stan. Är det inte en väldigt galen idé? Jo, såklart är det det. Men låt mig återkomma till det. Jag har lite annat som sagt innan dess. Bland annat så kom det norska fotografi med ett nytt nummer igen, och de skriver fint om Lars Thunbjörk i den. Jag skulle nästan önska mig mer om norsk fotografi i den, men det är också fint att de tar upp svenska legender såklart. Och så kom också WordPress fotoboken, och jag har ju pratat så himla mycket om WordPress foto så jag vet inte om vi ska älta den och mer. Men fotoskolan i Århus, de arrangerade en föreläsning tillsammans med vinnarna av WordPress foto, Mads Nissen, som jag såg. Det var himla spännande att se. Och så kom också den här fina lilla saken av norska Jonas Bendiksen. Han kallar The Book of Veles. I vanlig ordning är det en fin liten sak, och jag tycker att Jonas Bendiksen är något alldeles extra faktiskt. Köp dig ett ex du också. En 150 sidor tjock bok alltså om den lilla byn Veles i Makedonien. Men i maj månad är jag faktiskt äran att göra några filmer till en textilkonstnär också. Och det fick mig att passera vackra Norrköping där jag åt och skrattade ihop med min kamrat Peter Holgersson. Men han också in på Arbetets museum och såg Elisabeth Ubbes utställning Kärlekens kraft. Men också Julia Lindemans utställning Cat People. Också den här fina lilla saken i brevlådan från Hasselbladets vänner med bilder från Katarina Despotovic, hon kallar Truckstop Alaska. Tanken är att ge ut två nummer per år med olika fotografer, och det är en himla fin idé tycker jag. På min lilla turné hann jag också förbi Fotografiska, vilket jag alltid har gjort när jag passerat huvudstaden. Det är ju alltid himla fint där. Men jag vet inte, det var något som skavde den här gången. Fick inte alls den där wow-känslan. Även om jag såklart gillade Sarah Moons bilder. Sen hann jag förbi Galleri Kontrast på Hornsgatan också för att se eleverna på Nordens fotoskolas utställning. De ställer varje år ut sitt examensarbete just här. Men vad innebär det där med examensarbete? Nej, men vi har ju ett examensarbete andra året på Nordens fotoskola. Och då får vi 7 veckor i själva fältarbetet. Vi jobbar ganska mycket intensivt innan dess, att vi liksom tar oss upp på fältet med research, funderingar, projektplan och hela den biten. Och temat i år, det är alltid ett tema, och i år så hade vi vägskäl som tema. Som du såg hade jag ju förmånen att få träffa en av eleverna, Miranda Solvang, som precis blivit utnämnd till årets rookie av PFK Stockholm. Nej, men det känns jätteroligt, jag blev jätteglad, verkligen, verkligen jätteroligt. Så kul, och jag frågar henne också vad hennes eget projekt handlar om. Mitt vägskäl handlar om självmord. Och framförallt så har jag jobbat med självmordslinjen. Det är ideella föreningen Mind som driver självmordslinjen. Och det är ju folk som mår dåligt som ringer in till självmordslinjen. Och jag har då följt 3 volontärer på den här linjen. Så att mitt fältarbete de här 7 veckorna handlade väldigt mycket om att befinna mig, fluga på väggen och verkligen vara i rummet där de här samtalen pågick. Så jag var väl ganska öppen under projektets gång vad jag skulle ta vägen eller vad det skulle bli. Men lite i tankarna hade jag väl just att det skulle vara fokusera på ett samtal mitt i ett vägskäl. I samband med utställningen så gör skolan också varje år en sån här katalog eller bok med elevernas alla arbete. Nu är utställningen över, men ändå, se till att gå dit nästa år i maj så får du kanske både en bok och bra berättelser på samma gång.
Och så kom också Espen Rasmussens fina bok i brevlådan Transit. Det är en stark bok han kallar Transit som sagt, och en stor samling med reportage Espen gjort under en längre tid som han samlat i den här boken. Och så när jag bläddrar igenom hela den så ser jag att den är gjord 2011. Va? Den har alltså 10 år på nacken. Så det här är ingen direkt nyhetskanal inom fotografin. Men en himla fin bok ändå, eller hur? Mycket bra fotografer från Norge, eller hur? Du kommer ihåg den här boken jag berättade om också, som heter Från guld till guld och sålde slut innan den hade kommit från tryckeriet. Så det var en riktig storsäljare så att säga. Och det där, det gjorde att jag tänkte att jag ska göra en likadan bok när Zlatan kommer till Malmö. Det är ju stort att Malmösonen Zlatan Ibrahimovic skulle komma till Malmö. Hela stan var ju fotbollsfeber under den där hösten. Det är rätt svårt att göra en bok på 90 minuters fotboll. Men jag hade mina förväntningar och mina förhoppningar. Zlatan, han hade på egen hand hyrt en storbilds-tv som skulle stå på Stortorget här i Malmö. Så att alla som inte fick biljett till Champions League-matchen skulle kunna se matchen ute i ett regnigt november i Malmö. Zlatan, han skulle möta sin barndomsklubb Malmö FF. Och där spelade han tillsammans med Markus Rosenberg som då var lagkapten i Malmö FF. Så det skulle ju också bli någon form av möte mellan de här två kompisarna. Hela Malmö kokade den här hösten när Malmö spelar Champions League. Så det var ju givet att göra en bok om någonting, och då tyckte jag att det här var roligt. Jag visste att jag inte skulle klara att täcka allt på egen hand, så jag köpte in Jenny Lehmann för att hon skulle fotografera på torget i Malmö med den där storbilds-tvn. Johan Bärman köpte jag in för att han skulle fokusera på publiken på stadion. Peter Holgersson, Jonas Lindqvist och Torbjörn Jakobsson och jag själv skulle fokusera på matchen. Jag hade också avtalat med författaren Mikael Bergstrand att skriva text i boken, vilket han sa ja till. Va? Vilken grej! Han har förresten precis släppt en ny roman han kallar Konsulten som inte ville bada. Läs den och hans andra böcker också, är du snäll. Jag hade också fått tid med Zlatan själv i 20 sekunder för att ta omslagsbilden till boken. Och de 20 sekunderna fick jag dagen innan matchen på presskonferensen. Och det räckte gott och väl. Sen började matchen. Och efter bara några sekunder var det 1-0 till Paris. 2-0 till Paris. 3-0 till Paris. 4-0 till Paris. Och 5-0 till Paris. Alla fotografer lämnade sina bilder efter matchen, och dagen efter hade jag hyrt in två formgivare i Stefan Skogmark och Björn Hellström som satt och väntade, och så började vi jobba med boken direkt. Tio dagar senare fanns den i handen, och det jag lärde mig är att fans och supportrar inte vill ha böcker om en 5-0-förlust. Men så roligt vi hade, och jag är glad att mina fina kollegor vill hjälpa mig också. Tacksam liksom, och ändå himla roligt projekt på alla sätt. I maj månad så köpte vi också lägenhet och jag passerade 50-strecket, så det var ju historiskt på många sätt. Jag fick också provsvaren från den där PSA-testen och vad hette. Prostatan ser perfekt ut. Så nu är det bara att kasta sig in i juni. Hoppas att du får en riktigt bra sommar du också. Så ses vi. Hej!